Hej och välkommen till lördagen, så det var faktiskt informationsfilm. Nej då, jag skojar. Jag tänkte, jag har köpt lite, nu är det roligt igen, jag köper paket. Och det är alltid roligt när det kommer paket. Det är som barnspen, det sitter kvar där. Den här gången nu har jag beställt och köpt sån här LED-belysning, eller vad fan det heter. Det är så. Och då har jag köpt det ifrån, bara så att ni vet, diodhuset. Och då, där, man får ju snabb leverans direkt, dagen efter typ får man ju, jag har alltid, eller jag har köpt mycket grejer där, billigt där då, säger de. Jo, det är det. Här ska vi se vad jag har fått nu då. Jag har fått en list, en sån låslist till LED, sån här lampor. Jag har fått en monteringsplåt, oj vad en bastant jävel. Som man ska då sätta fast det hela i. Jag har fått DT-relä och kabelsats och kopplingsschema och ja, sånt där man behöver ha då när man ska, ja, och koppla in det här då. Och så har jag fått då komplett LED-son, LED-ramp. Ja, ni ser ju själva det står där. Den här skulle tydligen då, vad jag har läst mig till, var bland det bästa då, jävligt bra då. Och här, det här kan man ju aldrig låta bli, det måste man ju bara. Ja, lite seriöst får man försöka vara, men det är svårt att låta bli när det är bubbelplast. Det är liksom, det blir tvångstanke, man måste ha sönder dem på något sätt. Jag ska montera det här jag på den bilen ni ser bakom mig här, och det är ju min bil där. Det tar några timmar det här. Nu har ni sett grejerna nu såg ut i lådan, och nu ska jag plocka fram skiten och montera på det, och så ska jag visa hur jag kopplar in det och gjort i ordning det. Så ses vi om en stund. Det här tar väl några timme eller två eller tre eller något. Det vet jag, men det är lördag så att jag har ju tid på mig. Det kommer en film till sen då. Hur man gjorde. Om ni vill se den alltså. Annars är det ju bara att scrolla vidare. Det borde ni kunna nu i det här laget. Ha det gott så länge. Hej hej.